Ont eller? Ja. Hon var som dubbel. Alltså, Visst. smärta. Ja. Men nu på dig, Oskar. Hej då. Hur känns det? Det gör inte ont längre. Bra. Men det svider lite, va? Lite. Ska jag säga på något till dig? Jag ska säga på något till dig. Ska vi inte